Det är allvarligt över Habjar i Nutcho. Och så Rekven, vi älskar det! Rekven, hjärtligt lukk för Marsröden. Jo, tack för det. Ja, hur så känns det att standa som bästa lag nu långt och är en Capital Nordali spalt. Det är fantastiskt, det är en dejlig födelse. Det är första FM man har vunnit bästa elden så det är fantastiskt. Ja. Super. Ja, titta han drivit ut så långt som det kom om det sagt så nu tar det bara boja Martin. Vi ska väl tänka det. Ja, det är alltid att det vart händer och det kan inte ytla där så lustigt så nu ska du visa kunna att vi är för matcher. Vi är bästa laget för. Och ett skifte var det 8-4-0. Det kom 8-3-0 i halvlek så fick det mål 4-0 på den vägen. Fällt då så att det var så 4 mål är bättre. Ja, det har följt det. Men tar man föreslägg så detta man automatiskt efter och det har gjort det så vill det halta lästarna men ja. Vi tror det. Väldigt. Kanske man kan nästan säga att det är KU som fick 2 mål att mot ändan. Det gör det ganska lite upp att rätta. Ja, det gör det ganska. Jag vet inte. Ja, vi vann så. Ja, men hjärtligt lycka vi för i morse. Jo, tack för det.